Det är så jävla sjukt. Hon har vattkoppor. Så jävla sjukt. Bror till dig, han dör av en överdos. Han är här. Är det din man bredvid? Ja. Och ni har en dotter då? Ja. Din man där, han är helt fantastisk också. Han ställer sig upp. Men... Vänta med det där. Alltså han... När din man äter mat så här. Han äter maten så fort, eller hur? Så han sväljer så mycket luft. Du vet, den här luften måste ta vägen någonstans. Det är så jävla sant. Så för din brors skull. Det är inte alltid kul att spöka hos er. Han älskar dig då. Din bror har köpt nya kalsonger också. Till din man. Men vi pratar om det idag. Va? Vi pratar om det idag. Ja. Så förstå att din bror planterar tanken hos dig att köpa nya kalsonger. Han, Jonas heter han. Ja. Ja. När du känner doften av tobak, då är han så här nära dig. Han visar dottern och hon har slags påsksmink. Ja, sminkar ni henne då? Med fräknar och allting. Är hon av vattkoppor nu? Oh. Så jävla sjukt. Hon har vattkoppor. Så jävla sjukt. Ja, flutta honom. Så jag misstolkar han lite. Men han liksom, massa prickar i ansiktet här. Absolut. Och jag, är det en påskkärring, tänker jag. Så jävla sjukt. Förstår ni att det är på riktigt då? Ja. Ta brorsans kärlek där. Tack ska du ha. Tack.